Mitt bästa cupminne, det måste vara något av mina Partille Cup som vi spelade när vi var yngre. Vi var inte särskilt bra, så att vi kom aldrig särskilt långt eller vann några turneringar, men dynamiken i laget och hänga med grabbarna och vara iväg i en annan stad, bo på hotell eller skola var det då, men de sakerna tillsammans är väl att något av Partille Cupen, det var höjdpunkten på året. Jag skulle beskriva min roll här i Ystads IF som betydligt mer allsidig än vad jag har varit med om tidigare. Där jag är med både att spela försvarsspel och anfallsspel. Och det är väldigt mycket roligare att spela båda vägar. Sen så skulle jag säga att jag kommit in i truppen och gruppen väldigt bra på det lite mer än ett halvår nu som jag har varit här. Så både på och utanför plan är jag väldigt nöjd med rollen här. Att få uppleva att Final Four här i Sverige nu för första gången ska väl bli väldigt roligt. Jag hoppas att det kommer mycket folk och vi i laget är självklart väldigt taggade. Det ska bli häftigt liksom att få spela två matcher på två dagar, någonting som man inte vanligtvis gör. Och få en bra uppslutning kring det här som det kanske inte har varit tidigare. Så det ska verkligen bli riktigt, riktigt roligt. Det som jag själv ser mest fram emot på den här finalhelgen är självklart att vinna. Det ligger en Europaplats i potten och det är någonting som är väldigt eftertraktat. Någonting som vi har ambitioner här i Ystad om att få spela under kommande säsong. Så det är väl framförallt det, men också som jag sa då, all publik som kommer dit och uppslutningen runt omkring som jag tror kommer att bli väldigt, väldigt roligt.